Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen. Välkommen till vår steg-för-steg-guide för att byta LCD-täckel på Asus FX607JV. Innan vi börjar, se till att ha följande verktyg tillgängliga: en stjärnskruvmejsel, en platt skruvmejsel, en pincett och en antistatisk armband. Dessa verktyg är avgörande för att genomföra reparationen utan att skada datorn. Börja med att stänga av din laptop och koppla bort strömkabeln. För att säkerställa att du arbetar säkert, använd det antistatiska armbandet för att undvika statisk elektricitet som kan skada interna komponenter. Om du tycker att detta verkar svårt, kom ihåg att vi erbjuder upphämtning och leverans hem till dig för din bekvämlighet. Nu, vänd på datorn och ta bort de skruvar som håller fast bakpanelen. Det finns vanligtvis 4 eller 5 skruvar i hörnen. När skruvarna är borta, använd den platta skruvmejseln för att försiktigt bända upp bakpanelen. Var noga med att inte använda för mycket kraft, eftersom detta kan skada plastklipsen. När bakpanelen är avlägsnad, kommer du att se den interna strukturen. Vid detta skede är det viktigt att rengöra insidan av datorn med tryckluft för att avlägsna damm och smuts. Detta hjälper till att förbättra kylningen och prestandan på din laptop. Nu är vi redo att ta bort den gamla LCD-panelen. Leta efter skruvarna som håller fast LCD-täcklet. Dessa är ofta placerade längs kanterna. Ta bort dessa skruvar med stjärnskruvmejseln och var noga med att lägga den på en säker plats så att du inte tappar bort den. Efter att ha tagit bort skruvarna, försiktigt bända bort LCD-panelen från ramen. Var extremt försiktig så att du inte skadar kablarna som är kopplade till panelen. Om du har problem, kom ihåg att vi kan hjälpa till med en professionell diagnos utan förbindelser. När den gamla panelen är borttagen, ta din nya LCD-panel och placera den på samma plats. Se till att kablarna är korrekt anslutna innan du fäster den med skruvarna. Återigen, kontrollera att alla skruvar sitter ordentligt på plats. Nästa steg är att sätta tillbaka bakpanelen. Se till att alla clips klickar på plats och att inga skruvar saknas. När bakpanelen är säkert på plats, koppla in strömkabeln och slå på datorn för att testa den nya LCD-panelen. Om allt fungerar som det ska, har du framgångsrikt bytt LCD-täckel på din Asus FX607JV. Om du har några problem, kom ihåg att vi alltid erbjuder offert innan reparation, så tveka inte att kontakta oss för hjälp. Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen.